Ja, så hej. Jag har fått en hund hos dig. Ja, vad ska du hem då? Vad ska du åka hem idag? Nu ska jag hem och sen ska jag ha tider. Tycker, vad ska du träna idag? Vad hem? Idag är det bröstdag. På atleten eller? Atleten, ja. Ja. Du var tränad förut, har du gärna på atleten? Ja. Hur gammal var du sist, sorry? Det 3 år sedan, eller? Ja, möjligtvis. Ja, vad heter du, sa du? Martin. Ja, det var det, jag vet fan. Vad gör du nu på dagarna? Nu gör jag examensarbete på värmestugan. I, jag sa det? Här i, bakom travbanan i Arvika. Ja, du håller det. Ja, men då kan vi snackas med en som har... Du har varit i Göteborg här, sa du? Ja, då. Hur går det att träna? Chalmers har jag gjort. Chalmers? Ja. Vad är det för någonting? Förklara när man... Det är ju en teknisk högskola, då. Och du går, ja, sån, ja. Ja. Och du tränar på högskolan, alltså? Nej, det gör jag inte. Nej. I lägenheten bara. Är du ensam som tränar eller fler eller? Oftast är det bara jag. Mm. Vad är ditt mål med träning? Ska du bli riktig bodybuilder? Nej, jag ska bara hålla mig i form då. Ja, du ska bara... mycket basket. Mycket basket? Ja, det är... Hur lång är du egentligen? 1,87. Det kunde vara fint med basket för dig kanske. Hur gammal har du blivit nu? Nu är jag 22. Ja, det är fint som fan. Men då önskar jag bara lycka till med jobbet. Vad sa du jobbet hem? Vad sa du? Nu ska jag bli maskiningenjör. Aha, vad händer? I Arvika eller Sverige eller? Just Norge. Blir det Arvika ett tag då. Du kommer tillbaka sen till Arvika. Så välkommen, där snackar vi. Ja. Där får du, kan ta en pose, visa upp bägge. Fy fan, ta bara till bort. Ja, men håll det till så. Men håll den så det blir riktig posering. Inte släpp hunden, ja, okej. Okay. Åh, fy fan, vänta. Håll sån du. Spänn muskel. Det är det bästa jag sett i gång. Fantastiskt. Helt fantastiskt, thank you.